Tänk dig att varje morgon vakna upp med en klump i magen. Tänk dig att varje morgon vakna upp med en känsla av utanförskap. Tänk dig att vakna upp och känna att man inte är det man är. Tänk om det var du. Om det var du som hade den där känslan. Om det var du som hade fel namn. Vad tänker ni på när jag säger ordet namn? Jag tror de flesta inne tänker på sitt ena namn. Och tänker, Viktor. Ja, fast det är ett ena namn då. Det är ett ganska bra namn. Och så känner många, men långt ifrån alla. Det finns de som hatar deras namn. De som avskyr det. De som vaknar upp på morgonen och känner att de knappt vill leva längre. För att jag har fel namn. Vad är lösningen på det här problemet? Ens föräldrar kan ju omöjligt veta hur ens barn kommer att förhålla sig till namnet. Därför har jag kommit fram till att den enda lösningen är att ta bort namnen. Ja, helt enkelt ta bort alla namn och börja kalla varandra för deras personnummer istället. Om vi skulle ta bort namnen så skulle vi eliminera alla dessa problem. Det som är dåligt och känner sig utanför skulle må bra igen och kunna leva ett riktigt liv. Som det ser ut idag, över 100 000 personer som i Sverige som känner utanförskap. Och varje år över 1 000 personer som tar sitt liv just på grund av det. Och jag förstår att alla inte mår dåligt på grund av deras namn. Men jag vet att det är en bidragande faktor. Och är det inte värt att ta bort namnen för att rädda liv? Vi skulle även få ett mycket mer jämställt samhälle om vi tog bort namnen. Flera studier har visat på att man har ett svenskklingande namn så har man en 50% större chans att få ett jobb. Det är även så att alla som har ett svenskklingande namn, att deras symptom tar mycket mer seriöst utav läkare och man får i större utsträckning den vård man egentligen behöver. Och vi vill inte leva i ett samhälle där alla har samma förutsättningar. Det finns även många små argument till varför man skulle använda personnummer istället för namn. Det första är att man kan se varifrån någon kommer. Eftersom alla länder har olika formationer utav personnummer. Man kan även se när någon fyller år eftersom våra personnummer baseras på våra födelsedatum. Vilket är något jag personligen har svårt att komma ihåg ibland. Man kan även se vilket kön någon har. Eftersom den näst sista siffran i personnumret talar om man är man eller kvinna. Om man har en jämn siffra är man kvinna, en udda så är man man. Men många här hävdar kanske att man skulle få mindre identitet. Eftersom ens namn talar mycket om var man kommer, både geografiskt och klassmässigt. Exempel på det, till exempel hör man på namnen Asal, Abraham och Asal att vi kommer ifrån Mellanöstern. Om man då är stolt över att man kommer därifrån så kanske man vill ge sina barn ett liknande namn. Eller man kanske vill hedra sina förfäder. Detta kommer man inte kunna göra då man inte kommer kunna välja sitt namn. Och visst, jag måste hålla med om att man kommer få minskad identitet. Många tycker kanske också att man skulle få längre namn. Och visst, jag kan hålla med om att mitt personnummer är ganska långt att säga. Liksom att bara säga 1999 0725 1351. Det är ju ganska långt. Men en lösning på det problemet så kan det vara att man har smeknamn på sina personnummer. Till exempel i ett sånt här sammanhang så är jag den enda som är född den 25 juli. Då skulle det räcka att kalla mig för 0725. Eller till exempel när jag är med släkten för jag är den enda som är född 1999. Och då skulle jag kunna räkna att kalla mig för 99, eller bara 9. Och det här skulle vara det som leda till att personnumren, eller att namnen skulle bli kortare. Så, för att sammanfatta det jag sagt. Vi bör ta bort personnamnen och ersätta dem med personnummer istället. Personer som känner sig utanför skulle få en andra chans att börja må bra igen. Samhället skulle bli mycket mer jämställt, eftersom man inte längre kommer att kunna ha privilegier med sitt namn. Jag personligen kan inte komma på en enda nackdel med att ta bort namnen. Förutom en liten minskad identitet. Och är inte det vi vill ha? Ett jämställt samhälle där alla har samma förutsättningar för att lyckas i livet. Tack för mig.